Nu är vi på Näsöra, ett vall som vi ska lansera som en ny produkt för ASM Åkerbruk. Det är tänkt för att bli en attraktiv fiskeplats som ligger ganska långt utan väg. Så där är vi nu. Cirka 6 namngivna hölder. Så att den här sträckningen är som cirka 3,5 kilometer. Sammanhängande, du fiskar bägge sidorna. Kun flue. Jo. Han är på. Är det käkt på Näsöra eller? Ja, han är bra fisk. Och för ett tänk, underkastet. Det är så bra.